Vi är på Öland, vi ska sjunga för Vickan imorgon, men vi är först här och ska soundchecka. Men hur låter egentligen en soundcheck, undrar man. Och vi ska strax få se hur en sång kan se ut. Can you let me love you? Oh, you know I'd do anything for you. I know that you belong to me. Kan jag få smaka? Kan vi inte sjunga i stämmor? Ta ett ljus antar, de är rätt dålig. Kan vi sjunga i stämmor? Jenny, let me love you. Oh, you know I'd do anything for you. I know that you belong to. Jenny, let me love you. Whoa. You know I do. No. Nej, Åh nej, vad äckligt!